Och det var bara på dig. Och det blev mycket större än jag trott. Jag gick på intuition och känsla. Och plötsligt hände det. Och det var bara början. Jag hade suttit för så plötsligt grott. Och plötsligt inga hinder fanns. Det här var jag min stora chans. Så kanske skulle drömmarna slå in. Ja, det gjorde de verkligen. Första guldplattan kom 1975. Mats Råberg sjöng den vita duvan som jag skrev ihop med Alf Robertsson, salig Alf. Sen följde otal låtar på Svensktoppen under många år. Och sen de fantastiska Melodifestivalåren. Herregud, jag har ju varit med i 18 år. Det är nästan som att få be om ursäkt. Då är 1980, då kom jag faktiskt tvåa efter Thomas Ledin med en låt jag hade skrivit till Janne Lukas Persson. Nämligen den här. Är ni med oss? Ja! Är ni med oss? Det var en kväll jag hade ingenting för mig. Jag gick till stadens hotell. Jag satt i bar och plötsligt stod hon framför mig. Var hon var sensation. Jag tycker, och där fanns hon.